Att, men så fort man kommer in i egen red så tappar bollen. Ja. Bra, då kör vi. Välkommen till lgsports. Vi ska se om vi kan få rätt bild också. Då har vi där. Då ser du undertecknad Lars-Göran och det handlar alltså om amerikansk fotboll. Det är lördag och klockan är 2 i det vackra Göteborg. Vi har hunnit några minuter in på matchen redan och på min högra sida så har jag Oskar Wackelin, ja. Ifrån Skövde Dukes. Stämmer bra. Och på min vänstra sida sticker Sigge fram. Det beror på att... Vad heter Sigge efternamn? Josefsson. Josefa. All right. Och han kommer ifrån Marvel i Göteborg. Och vi ska försöka få den här matchen att rulla på kanon idag. Och... vi ber att gubbarna går igång och Sigge är kommentator och Oskar han tar hand om repriserna. Stämmer bra. Jättebra. Då kör vi gubbar. Kör vi. Kan vi inleda och säga att Göteborg leder med 7-0. Det var en 50-yard drive, mest på springspel och Linus Dahlstedt tryckte in den från 3 yards ifrån på en dive. Skövde Dukes tog över bollen på sin egen 30-årslinje och drev bollen ända vägen ner till Marvels 20-årslinje innan nummer 9, quarterback Christian Svensson, famlade bollen och Marvels tog tillbaka den. Så där ligger vi nu med tredje och tre här, cirka tre och fyra för Marvels. Okej, gubbar, då har vi också repriserna igång så att var beredd på det här och så ska vi ta och jag kommer inte åt något här bara, va? Daniel Davis står i shotgun och kör spread formation på Marvels. Jag kommer inte åt någonting. Leta efter passen, har vi en quicksland. Peter Stening får bollen för first down. För en game på cirka 15 yards här. Ja, ska vi se, där har vi reprisen. Där kommer reprisen. Daniel Davis får till ett riktigt bra pass här. Och domaren han väljer avvärjande, varför gör han det? Peter Stening. Nej, den är godkänd. Den är godkänd. Det är godkänd. Vi har första och 10 från Marvels egna 41-yard-linje. Daniel Davis står under checken. Vi har en sweep på vänster sida. Albin Dahl leder igenom. Bra sprungit där utav nummer 15 i Marvels. Som är Fredrik Pojen. Som kan en kille sprang och drog ut den cirka 15, 18 yards sen. En 18 yards drive. Skövde, de lyckas inte få ut sina linebackers mot utsida. Nu kör vi live. Yes. Bra lätt där också utav Albin Dahl, left guard, som pullade runt där. Och fick en riktigt bra blockpass av linebacker. Ska vi se här om vi har spread formation för Marvels. Checkan, Daniel Davis av bollen. Pass. Får iväg bollen till Peter Stening igen här. Men bra fint. Och vidare igen. Och det ser som en first down nu. Här är ju Daniel Davis ett oerhört bra jobb. Som först famlar bollen men lyckas få iväg den till Peter Stening. Som ja, han missar, han fixar tre killar innan han går ner. Första försöket av 10 här för Marvels. De har i princip lyckats med allt här i första kvarten. Både springspel och passspel. Skövde har svårt att stoppa dem här. Down, nere. Det skulle kunna kallas för en late hit. Jag tycker själv personligen att det inte är det. Nej. Som ni ser här så är det väldigt tight på att stanna i det läget. Så Tony Askeröd där, defensiv end i Skövde, kommer in. Troligtvis kastar domaren på late hit. Vi får vänta här på domarbeslutet. Han som sagt. Ja. Han, Daniel Davis fumlar snappen och tar ett knä samtidigt som han försöker plocka upp bollen. Och då är spelet dött. Så fort knät hamnar i backen så är spelet dött. Och samtidigt som han sätter en knä så får han en tackling utav defensvänden som helt enkelt inte hinner stanna. Precis, han är ju i spåret. Det är svårt för honom. Ja, och då är det lite på gränsen till vad som händer om det är...
Ja. Har vi någon tendens ännu i matchen? Ja, tendensen är väl att Marvels har ju kört på. Och det tycker jag också Skövde har gjort när de har haft bollen. Men vi får se vilket försvar som lyckas stanna och stoppa motståndarens anfall. Precis, bäst där. Det är tydligt att Marvels tar tillvara på deras chanser och lyckas ta mer yards i spelen. De blandar deras spel mer och det är resultat. Här har vi en liten kort out of slot receiven på first down här. Det blir cirka 2 yards på den completionen. Utav Daniel Davis. Davis får ut den där på vänstersidan, men Skövdes corner är med snabbt. Men det är till och med outside linebacker Jonas Bryseby som är ute och läser den. Vi ska se här. Marvis fortsätter köra sin spread-formation och Skövde verkar ha stannat i sin cover 3 här. Så att, nej, Marvis är tillbaka i formation. Så vi får se här, lite tryck här i mitten. Yes, det kommer han igen. Får se om han lyckas få in den här. Nej, det var ända ner till 1-yards-linjen. Vi ser så har Skövde stora problem att stoppa egentligen allt vad Marvels tar sig för. Rakt upp i mitten och enjardslinjen som Sigge sa. Ingen touch, nej. En yard kvar. Jag säger, första goal här från första yardlinjen. Danny Davis verkar ha tagit en timeout där som går tillbaka här. Eller så är det kvart. Första kvarten är slut, mina vänner. Andra kvarten börjar med en first and goal för Marvels från 1-yardlinjen. Oftast i det här läget, eller precis som de var tidigare. Vad sa du? Ja, det går fort. De har bara sprungit med bollen båda lagen, så att det går väldigt fort här. Är vi inte live nu eller? Ja, då kör vi. Det här är faktiskt en repeat av den förra matchen då Marvels också lyckades i första kvarten trycka in 2 touchdowns på Skövde. Den matchen blev så att Skövde stoppade ner dem bra till ett field goal i andra halvlek. Men som det ser ut nu så verkar det inte finnas speciellt mycket hinder för Marvels offense. De verkar lyckas flöda på rätt bra här i mitten faktiskt. Det är lite nytt för dem att köra just I-formation med Linus som fullback. Men det verkar funka väldigt bra. Running back nummer 15 i Marvels. Om jag hittar honom här. Fredrik Pojen har jag inte sett tidigare och skött sig väldigt bra. Går det Linus mitten igen, ja, det var repris. Ja. Det var repris på första touchdown utav Marvels. Det var en fullback dive där med och det är en fullback dive här också. 2 touchdowns är Linus så länge. Som ni ser här så Linus Dahlstedt nummer 49 forcerar sig fram rakt upp i Skövdes försvar. Jag kan lägga lite över sidan av här så kom Linus innan matchen till mig och sa att han var skadad. Jag vet inte riktigt vad han menar med det. Det syns ju inte riktigt här på spelet utan han har ju tryckt in 2 stycken här och kanonbra komma till. Ja, ser väldigt nöjd ut här. Då är vi tillbaka till våran kicker Mikael Blom och så sparkar extra poäng och så får vi se här om han trycker in den. Den såg lyckad ut och det står 14-0. Vad har vi ställningarna? 14-0 till Göteborg Marvels. Skövde har ju sett bra ut när de har haft bollen, men de har inte riktigt lyckats trycka till den. Men som sagt, Marvels har ju använt... Ja, det är bara klart, tycker jag han menar. Marvels har ju använt tiden bra och snott mycket tid. Skövde har bara kunnat ta bollen en gång i första kvarten. Precis, det är det som ger resultat. Skövde, de ser lite osäkra ut på offens och klart av en riktigt hård tackling. Av Max Lindrum eller hur det var som fick den från hans sida. Jag tror det var en. Så famlar Christian Svensson oturligt i början där. Vi ser om de lyckas styra upp det bättre detta spelet. Marvels är redo för kickoff. Det är Mikael Blom som sparkar av. Där bak har vi för Skövde som ska ta emot bollen är ju Victor Johansson. Som är Skövdes farligaste offensiva vapen. Ska vi se om de sparkar ifrån Victor. Jonas Brisby här igen. Cirka 10 yards på den returnen. Som ni ser där så går det en hög boll bara. Går ner direkt på Jonas Brisby. Marvels är snabbt nere. Och därmed lurar hela Skövdes blockers. Deras linje.
Man vill ju oftast försöka dra den rakt upp i mitten där en wedge försöker byggas upp. Tar man den på sidan där så hittar man ofta containgubbarna som sitter där och väntar egentligen på att spelet ska bouncea på utsidan. Precis. Ska vi se här nu vad Skövde lyckas göra här på första och 10. De kör med two backs och chacken. Dive rakt upp i mitten. Vi stoppade rätt fort utav Alexis. Nummer 21 för Marvels. Som ni ser här nu så försöker Skövde nu nyttja sin fullback Lars Björkman nummer 38, men han får stora problem. Det var man inga många yards på det. Nej du, det var ingen yard. Nej det var en och en halv yard. Ja, det blev lite grann det sista. Marvels fortsätter köra sitt samma defense. De har några gamla revar där bak. Marcus Lindrum i mitten har spelat en tidigt 90-tal. Det var ett fumblespelet och det ser ut som att Marvels har bollen. Han fick inte riktigt in chackansnäppen och jag tror faktiskt... Marcus Lindrum rakt upp i mitten på en blitz. Christian Svensson lyckas inte få över bollen till Victor Johansson. Ah. Och det ser ut som Göteborg. Jajamän. Göteborgs offense ut på plan. Det var människan jag pratade om precis, Marcus Lindrum, som kom in på en blitz och tvingade fram en rätt dålig snap utav centern till quarterbacken som inte riktigt kunde ta hand om bollen. Precis. Och Marvel stoppade tillbaka bollen och är tillbaka med första av 10 från sin egen, eller från Skövde 28-årslinjen. Daniel Davis väntar på bollen. Det är passning. Aj. Kom lite lågt. Det var osäker om det var en quickslant eller om en in där. Han går på en quick. Ja, det är en in kör han på. Det är väldigt nära att han får tag i den här ändå. Lite låg med bollen. Jag får försöka få upp bollen lite mer där. Skövde måste för deras del bryta det här nu och få tillbaka bollen, för annars så är nog risken att siffrorna ringer iväg oerhört mycket för Marvels fördel. Hur har tidiga möten gått? Ja, det var i första matchen så var det ungefär samma start. Två tredjedels för Göteborg, men sen tog det tvärstopp. Skövde höll dem som sagt, som jag sa förut, till ett fieldgård i andra halvlek. Här ser vi ännu en lyckad run, en sweep ut på vänstersidan som de tar en Fredrik Poljen. Så man lyckas, de har börjat vända här och köra på utsidan här nu, Marvels, och lyckas de med det med så kan det bli svårt för Skövde att försöka hitta ett stopp här. Skövde har inte ordinarie på utsidan eller safety, så de har lite problem att hitta deras positioner här. Tredje och ett är fullback dive i mitten här igen. Svårt att se om man fick den. Jag tror det blir väldigt tight. Möjligtvis en fjärde och extremt kort här som gäller. Stoppas bra av Skövdes, som ni nu kan se. Middle linebacker Johan Andersson kommer upp och får honom precis. Det är nog marginellt om det var någon yard där. Ja, en yard. Ja. Vi har fjärde och ett där. Det var Carlos. Är det normalt att ni har så kallade cheerleaders? Ja, i år verkar det normalt för Marvels att de har cheerleaders här. Då får vi se om de kan heja fram här på fjärde och ett. Det är ganska avgörande läge för Skövde här nu. Får de stoppa här nu så kan de hålla den matchen jämn. Får de inte stoppa här nu. Det är en gammal dump. Vi fejkar alltså fullback diven och dumpar den till slottkillen eller tarenden. Vi kommer att se här, precis som Sigurd sa. Skövde tror att de kommer i mitten, men där har vi Jens Karlqvist rakt upp i mitten. Och Göteborg är ännu ett gynnsamt läge. Med första på det, ja, Skövdes åttonde yardlinje ungefär. En ganska effektiv call på fjärde och ett. En play action dumpar vi till en av våra äldsta receivrar som är väldigt säker och väldigt duktig, Jens Karlqvist. Kommer röra på den igen här på en HD. Det ser ut som en face mask. Väljer de att springa ännu en gång upp i mitten fast med deras snabbare. Nummer 15. Robert igen. Fredrik menar jag. Fredrik, ja, precis. Fredrik Poljen. Ser ut som han får sig en turn i hjälmen där i form av en face mask, men det var inget som uppmärksammades.
Oavsett så hade inte läget blivit någon större skillnad i och med att de har två andra försök och tre yards att gå nu. Ja. Får se om vi hittar det någonting nu. Då har vi springspel på mitten där igen och... Denna gången tar ett tvärstopp. I form av defensiva lagkaptenen Per Lekberg. Vänta lite. Som ni kan se så kommer Skövdes Per Lekberg rakt upp i mitten och lyckas läsa den väldigt bra. Det känns ju lite som att Skövde har hittat ett litet botmedel på den fullback diving som har varit så lyckad i första kvarten här nu. Så vi får se vad Marvis lyckas göra här på tredje och goal. Det är Trips på höger sida, singleback där bak. Får se om han rullar ut här och passar iväg bollen. Oj! Och det var en droppad boll. Det var en solklar TD. Som ni kan se här nu på reprisen så... Jag tror väl de flesta att den här egentligen är inne, men på något sätt så åker bollen ur händerna på nummer 85, Victor Gray. Den lär han få tänka till lite på, men han kommer säkert inte tillbaka. Nu ska man ha handskar när man spelar. Det beror på, det är individuellt. Vissa gillar handskar, vissa gillar inte handskar då. Vi får se här om Marvel ställer upp som field goal här. Då är det Mikael Blom igen som ska försöka sparka in den. Och den såg bra ut. Skönt med en lyckad kicking game i division 1. Två lyckade field goals och det var så att två lyckade extra poäng och en lyckad field goal där utav Mikael Blom. 17-0. 17-0 stämmer jag. Yes. Smart spelat av Marvel som väldigt smart. Har en ledning och inte försöker på att forcera in bollen till en touchdown. Det är ett jag ville påpeka tidigare en bra call här på fjärde och ett tidigare här utav Marvels när man valde att kalla en gammal klassiker ur playbooken en så kallad dump pass där man helt enkelt fejkar en fullback dive och dumpar in bollen precis bakom linebackersen till antingen en receiver eller en tarend. Och gick väldigt bra på fjärde och ett. En perfekt call i det läget kan man säga. Skövde var helt sålda på att den skulle upp i mitten där. Det var tydligt. Ja. Precis. Det har varit det spelet som har funkat i princip rätt bäst för Marvels idag är fullback diven. Ja. Men som vi såg här på senaste driven som slutade med en field goal för Marvels så fick ju Skövde faktiskt stopp på den fullback diven rätt rejält här. Så att vi får se hur det vänder sig här nu. Bollen stannar innanför. Då är det bara att plocka. Vet du Jonsson lägger sig på bollen. Och sen för att det var kanske inte något, ingen idé att plocka upp den och springa iväg. Det ser ganska hög boll som går ut på vänsterkanten. Men det är väl Anton Arne tror jag som försöker ta upp den men väljer att lägga sig på den och börja på 25 för Skövde. Man brukar ju säga att allting förbi 20-årslinjen som en startpunkt för ett anfall är bra. Man vill aldrig starta innanför sin egen 20-årslinje. Ska vi se hur Skövde kan vända på det nu. Det är tredje gången Skövde har bollen i matchen med sitt offense. Börjar i en I-formation. Och den leder på mitten. Stoppas helt ut av Marvels. Denna gången som ni kan se så än en gång så går Marcus Lindenröm nummer 30 på en blitz men blir effektivt uppstoppad. Dock så är ju hela Marvels defense där och stannar Victor Johansson. Kan lägga... Det är väldigt intensivt just då. Ja, jag kan lägga till att både 21-an Alexis som gjorde tacklingen och Julian Santana, nummer 50, är båda två rookies för i år som var med och gjorde den tacklingen. Det är hets i matchen. Jag vet inte om det är hets. Det är nog mer med hets här uppe tycker jag mer än något annat. Det är en bra effektiv tackling igen där utav Santana som leder igenom där. Nu denna gången försöker Skövde varva in deras andra running back Anton Ahlner. Men Marvels läser sönder den och frågan om det inte är en loss på det här spelet. Jo. Ja. Man förlorar en yard ungefär. Tredje och nio. Tredje och nio har vi nu för Skövde. Marvels får bra tryck på sin defensiva linje. Jag tror att samtliga tre defensiva linjeskillare var med på den här tacklingen. Jonas Gåhlén 55, juniorlandslagsspelare och Julian Santana 50 som är rookie för i år. Får vi se här, Skövde tredje och nio. Oj, oj, play action fake. Och fintar bort och det är Jonas Gåhlén som kommer göra sacken.
Marvis med en quarterback sack, det var en fin play action, men Marvis defense blev inte lurade. Man kan nästan tro att Skövdes QB Christian Svensson lyckas ur det, men som ni ser så är Göteborgs fart oerhört snabbt ner. De är hela defense läser det och är nere snabbt, och det är troligtvis väldigt frustrerande för Skövde. Det var Jonas Gadolin, svensk junior som spelade, som hade sacken här nu. Och tvingade fram en punt här utav Skövde som har fjärde och, vad blir det? Fjärde och 18. Punt går vidare. Aj. Det var David Renborg som försökte plocka upp den bollen. Och en väldigt låg punt som gick ner någonstans 30 yards fram, och nummer 24 i Marvels David lyckas inte riktigt få kontroll på den. Men ändå ett läge, Marvels egen 40:e. Vi får se om de lyckas spela ut spelet ännu mer. Och sen nu har Marvels effektivt stoppat Skövde tre gånger i rad här nu. Får se om Marvels lyckas köra slut på klockan och driva ner bollen hela vägen ner till touchdown. Första av 10 från sin egen 41. Daniel Davis hoppar bak, kastar iväg bollen djupt till en vide på Peter Stening. Oj, försöker se på en liten fint där. Oj, och det blir en 35 yards game på det spelet till Daniel Davis till Peter Stening. Ja, det är oerhört snyggt. Davis som försöker vänstersida hittar Stening ute på högerkanten, och du har ett bra spel. Riktigt snyggt gjort. Får vi se här nu. Första av 10 från Skövdes 26 yardlinje. Daniel Davis ställer sig under center den här gången. Får se om vi får ett springspel här. Ja, det fick vi. Left guard pullar runt här. BSP på ytsidan. Kone kommer in med tacklingen. Bra jobbat där. Vi har alltså spel ut på vänstersidan. Siste man egentligen i Skövde, nummer 27, Stefan Thorvald, som lyckas ta den tacklingen. Det känns ju lite så när Marvels har quarterback under center, så har de kört en play action, och så resten känns det som att vårt springspel. Nu får vi Marvels ledande poänggörare för säsongen, Anton Hagström, nummer 44 fullback, är inne nu. Så det är Marvels. Ja, skönt. Anton Hagström har gjort 18 poäng för Göteborg. Men det är Robert Borg. Det är Fredrik Poj igen. Jag tror han heter Robert varenda gång. Men det är Fredrik Poj igen, nummer 15, som lyckats få ännu ett bra springspel. Verkar att skada sig lite lätt på det här spelet. Så han går av. Det kan möjligtvis vara regnet som har gjort det också. Bra jobbat hela vägen här utav Robert. Vi har ett nytt running back par i backfield. Det är Anton Hagström och Carlos som ställer sig upp i en liten sån större I-formation här. Vi har första och goal från nio-linjen. Fumble på snappen. Där är det, stäcker sig på den. Det är rätt tydligt vad Marbles vill göra här, och det kan man bara hålla med om, att de har 10 yards att gå och de stoppar in deras radarpar, om vi nu kan säga det, för säsongen. De försöker nöta bollen. Men jag tror att Skövde kan vara aningen stressad, men vi har sett de här dump-passen som kommer, så att det är inte riktigt självklart att sticka rakt upp i mitten där ändå. Nej, det är ju inte det. Utan det känns ju lite sanna som att Marvels får göra lite precis vad de vill. Det känns som att Skövde måste börja steppa upp det nu och börja dra i saker där nu. Play action. Davis dumpar över bollen till Hagström som borde ta den till den. Ja, det är en touchdown i hörnet där. Det är touchdown. Det var en så kallad shuffle pass, eller Daniel Davis crazy pass som vi kallar den för. Han helt enkelt bara... Davis kommer ut på sidan, får över den till Hagström som är precis in och gör en touchdown. Marvis drygar ut ledningen ännu mera. Daniel Davis helt enkelt bara slungar iväg bollen. Det var inte riktigt någon. Nej. Det var ingen standardpass heller, utan det var, och ingen shuffle pass för den delen heller, utan han bara helt enkelt slungar iväg den. Såg sin fullback öppen ut i flätten och bara
dunkade iväg den. Mikael Blom, extra poäng. Och den sätter han med. Ställningen är 24-0 till Tom Marvels. Det stämmer, och vi har ännu en säker spark. Mikael Blom går högt och rakt upp i mitten. Så att det är ett bra vapen de har där. Bra var. Mikael Blom, kicker för Utbom Marvels, har 3 av 3 på extra poäng och en 20-års filgård här tidigare idag. Marvels som sagt har tryckt upp ledningen till 24-0. En bit här in i andra kvarten. Nu är det ju oerhört viktigt för Skövde att lyckas producera någonting på denna driven. Annars så är det nog väldigt tufft att komma igen. Ja, vi ser en gubbe som får ompyssling. Är det normal sysselsättning som här? Ja, vrikade fötter och så är väl ren vardagsmat, och då brukar vi tejpa på och så blir det bra sen. Sen är det bara att köra på igen. Precis, det är mer en regel än ett undantag. Mikael Blomberg kickar för här, verkar ha sparkat lite för tidigt och domaren inte var redo. Man behöver alltid först få en klar godkänd signal här innan. Jag kan påpeka att nummer 88 med silverhjälmen i Marvels är en ny spelare för i år. Har spelat i Stockholm E-Machines de senaste 2 åren och vunnit några SM-guld där. Joel Dahlstedt har tidigare spelat i Utbom Marvels, men är numera en poliskonstapel och färdig efter 2 år uppe i Stockholm med utbildningen där. Så tog han tillbaka på sidlinjen och spelar. Det är verkligen ett positivt tillskott till Göteborg, helt klart. Ja. Är det mycket trash talk där ute? Det är frågan om det är så mycket trash talk. Jag vet faktiskt inte. Det är, de spelarna som jag ser på plan nu är väl inte så där jättekända som trash talkers. De, Oskar sitter ju här och jag är ju här. Så att precis, det är nog relativt lugn idag då. Ja. Jag tror de andra som brukar stå för trash talk är, känns ju inte som att de är på plan just nu. Jonas Bryseby på bollen igen. Där ja, såg ni, där gick han rakt upp i mitten genom wedgen och oj, jag vet fan vad det är sent! Det verkar som att det var forward progress på den. Och spelet... Denna gång ser ni lyckas Jonas Brysby använda delar av sin wedge. Dock så flyger bollen ut, men det, han är väl nere. Ja, jag förstod inte riktigt den avblåsningen. Det känns ju mer som att det var blåst av för tidigt. Där domaren anser att spelet som sagt är slut och är på väg tillbaka. Och då blåser han av och då rycker bollen ur händerna på spelaren då. Så var det nog. Lite tråkigt för defense då, brukar man säga. Får vi se vad Skövde lyckas göra nu. Rätt, väldigt bra field position på sin egen 47-årslinje. Och vill nog gärna få in här poäng nu innan halvveckan. Du ser mer taggad ut denna driven. Får vi en quarterback sneak upp i mitten. Ja, vad får vi? 3-4 yards. Vi ser här så väljer Skövdes quarterback Christian Svensson att sticka rakt upp i mitten själv. Göteborg hinner inte uppfatta det riktigt bra och får se sig 5 yards, ungefär 6 yards. Hur många kilo var igång där? Där har du nog ett ton, så vi säga, ja, i mitten där. Det är nog säkert. Det är nog några stycken 120 kilo skubbar där i mitten. Och kanske inte riktigt ett ton, men kanske en 800 kilo. Ja, precis. Om man ska vara exakt. Ja, ja. Hur många hästkrafter var det då? Ja, det är inte många. Domaren blåser av. 2-minutsvarningen. Nu har vi 2 minuter kvar utan matchen. Eller halvleken ska vi snarare säga. Och som sagt, Göteborg i en ledning med 24-0. 2 minuters varning. Jaha, forwarning. Ja, precis. Att han bara talar om för både publik och spelare att det finns 2 minuter kvar. Man väljer då att stanna klockan på 2 minuter eller närmast 2 minuter man kan komma. Vad skönt att lära mig. Ja. Får vi se om Skövde kan ta vara på de här 2 minuterna här och få iväg bollen. Där fick jätteterrännen bollen. Ja, det är Rickard Ljungqvist, nummer 88, som lyckas få in bollen här nu. Ni ser honom här på högerkanten, Christian Svensson. Har inte så mycket lucka, men lyckas få iväg den på Rickard som springer ut och därmed stannar klockan igen. Bra jobbat där. Nummer 88, Rickard Ljungqvist. Bra där. 140 kilo på 5 yards och rakt ut på sidlinjen. Det var inte kul att stå i vägen där. Får vi se här om Skövde. 3:e och 4
Skövde måste göra poängen i halvlek. Ja. För att det här ska bli en intressant match. Kom igen. Oj. Jättehårt smäll där uppe i mitten på quarterback Christian Svensson utav våran Ivan. Ivan Campos. Han gjorde nog ett avstamp där också, för det ser ut som han, trots att han inte är så stor, lyckades få till ganska bra kraft. Ja. Jag tror Ivan Campos är en 18-årig juniorlandslagsman. De spelar väldigt duktigt, spelar på båda sidor av bollen, spelar mest som center men kommer in precis som nu som D-tackle och får en riktigt bra smäll på Christian Svensson. Som den, båda de två sänker ytterligare en Marvel-spelare där, tror jag. Ja, precis. Det är nog någon form av kedjereaktion. Tredje och tre tror jag här. Ja. Jag tror att Skövde tog en timeout efter det spelet. Borde vara fjärde och tre. Det var tredje förra. Och det tredje och tre innan, ja. Kan vara att de har missat. Precis, de har nog kanske inte ändrat på pinnarna där ännu. Kari Turpinen, defensiv koordinator, ute och pratar med sina trupper. Vi får se vad han har slängt ut. Jag har hört att amerikansk fotboll i Finland, de har varit väldigt bra. De är nog, alltså finska ligan är ju väldigt bra. Finska ligan är riktigt bra. Det är bland de någonstans efter Tyskland och Österrike och Frankrike möjligtvis. Sådär. Då är det nog en av Europas bästa liga. Väldigt många importer, mycket Division 1-spelare. Division 1-spelare då menar jag från USA. Så att det finns spelare som har spelat väldigt hög nivå. Du får gärna kolla in i kameran. Ja, där har vi en kamera. Du sa något om Finland, va? Finland, ja. Ja. Så att, som sagt, vi får se fjärde och fyra för Skövde. Här måste vi få in en first down, möjligtvis en TD. Välja springarbollen här, Christian Svensson, cutter upp i mitten här. Ja, och vi mött, lyckas få en first down här. Bra jobbat av quarterbacken. Som ni ser så är Christian Svensson den som just nu driver spelet här som quarterback självklart, men han väljer att springa själv och se till att fixa de här yardsen som krävs för en first down. Skövde har hämtat upp sig i aningen nu. Lite i alla fall. De tog en timeout här nu, ska snacka igenom det. De kan ju inte ha mer än en minut kvar på den här första halvleken på sig, så att det är lite, ska man hyva in det nu för en TD? Det är... Eller ska man lyckas försöka få 20 yards, komma närmare och så ha en chans till? Jag ser det nog att på en minut så är man duktig så kan man lyckas med fyra spel. Ja. Så, men det är svårt. Jag tror att Skövde har en timeout kvar möjligtvis också. Det stämmer. De har en kvar. De har tagit deras två så att... Hur långt har vi kvar till pausen? Det är nog inte mycket. Det är nog en minut tror jag. Jag tror att det är cirka en minut kvar på matchen. Precis. Och Lars kör här iväg med lite information vad som gäller i pausen. Vi ska försöka styra upp något bra. Regnet har ju slutat och vi ska försöka få ihop någon slags cheerleader show här i pausen då. Så, domaren blåser igång. 25 sekunders klockan. Men matchklockan startar inte förrän bollen blir snappad. Marvel ställer upp i sitt vanliga cover 2-look här. Antar att det blir en cover 4, lite djupare. Täcker djupt. En play action. Där så Christian Pavlis plockar upp den rätt lätt. Och vi får se vad vi får för return här. Christian Pavlis spelar juniorlandslaget för Sverige. Och visar riktigt fina takter nu. Oj, oj, oj. Vilken dramatik. Som ni kan se här på reprisen så försöker Skövde med ett trickspel. Ja, ni missar, ni kommer lite längre fram. Christian Pavlic tar en interception och... Jag hur långt kommer han? Kommer 20 yards på den uppåt. Snöpligt för Skövde som hade chansen att få in åtminstone ett field goal här. Här blir man påhoppad mitt i sändningen här.
ska stödja ut på Marvels här, men det är klart att man gör det när man inte är spelare längre. Då får man ställa upp på sin gamla förening och hjälpa så gott det går. Helt klart. Får se om inte Marvels bara sätter sig på bollen här nu eller om de försöker trycka henne en poäng här till. Jag antar att de bara sätter en fullback dive här nu och vi kallar ett slut på den här halvleken. Linus Dahlstedt med en dive här, cirka 3 yards. Jag tror att klockan rullar ut här nu och halvleken är slut. Ja, Fredrik Westlund, head coach, talar om för Daniel Davis att det är dags att knäa bollen. Så då var första halvlek slut, 24-0 till Göteborg. Så Oskar, vad tycker du, vad tror du, vad behöver Skövde göra för att vända på det här? Okej, då är vi precis va, då tar vi ett sammandrag och resumé runt första half som det. Yes. Framförallt så kan man ju se att Göteborg nyttjar planen mycket bättre. De skickar spel upp i mitten, fungerar inte det så gör de något som liknar det och tar ut sidorna. Skövde, de lär sig inte riktigt av deras misstag, för det är inte så stor variation ändå. Skövde måste täppa till hårdare, lyckas komma in på deras assignments, eller alltså deras, de måste steppa upp, det är ganska tydligt när det står 24-0. Resultatet 24-0, ja. Kan man hämta in en sån grej? Det är, man ska ju aldrig säga aldrig. Det är ju klart man kan kamma in det. Any given Sunday som man säger. What about the momentum då? Ja, det är det som saknas lite grann. Jag tror att Skövde behöver en liten push här någonstans. De behöver en liten turnover, någonting som kan vända på spelet så att de själva får liksom känna av att nu är det läge liksom att vända på det här. Efter att prata med Oskar tidigare också så vet jag att Skövde saknar ju rätt mycket spelare utav kvalitet. Och det syns lite grann på plan. Det saknas lite det här lilla extra som behövs. Men som sagt, man ska aldrig säga aldrig. Det kan ju hända att det vänder och vi ryker på det här. Så att, de måste eliminera misstagen som sker. Alltså fumbles i viktiga lägen och de har den här interception är inte heller. Det får inte hända egentligen där. Vad matchens klubb egentligen? Ja, det är för publiken. Ja, det är det tycker jag. Men det är ett sista spel i första halvlek. Så att jag hade nog gärna bara slängt iväg den. Och blir det en TD så blir det... På publiken, alltså. Ja, blir det en TD... Min spectators. Exakt. Men sen så att jag tror att den famben som var tidigt i första kvarten. Hade de inte fått den när de var och tryckte på Marvel så här innanför 20-linjen. Det är nog lite avgörande det tycker jag. Okej, ska vi göra så att vi tar en paus? Sigge, du vet att du ska prata med ett par fina tjejer. Ja, vi tar dem iväg och käkar korv. Så därför är det viktigt att du ser till att du kommer hit. Ja. Förhoppningsvis så är de väldigt nära oss här. Så att, jag ska fråga DJ:n här också om de har bestämt sig för att göra någonting. Och så kanske de har någon trevlig musik också så att vi får underhållning. Yes. Det hoppas vi på. Vi ska kolla det. Och Oskar, du borde ju snacka med dina grabbar nu. Jag får nog gå över, ja. Jag skulle ha spelat idag egentligen. Så att det blir dit och tända till. Vi ska bara stänga av. Vi ska bara fundera på. Vi ska stänga av ljudet ett tag. Och sen är vi snart tillbaka. Jag ser så att vi har det offa. Jag håller att vi ska byta batterier nu. Okej, vi ska prata. Vi ska göra så. Nu rycker den så. Yes. Så går jag och frågar. Ja. Det är hyggligt va? Ja, det är jättebra. Du hör varandra jävligt bra tror jag. Jag tar lite tips och tar dig och så tar ni lite av mig. Ja. Inga problem alls. Vi gör så här. Jag behåller den här. Ja. Så att jag får lite ljus på fart. Jag sticker bara över. Gå över gärna och snacka med dina gubbar. Gubbar, ljudet hörs igenom när jag tänker. Ja, jag skulle bara prata med annan. Ja, jag var bara tänker på. Ja, det är. Men det hörs hit ändå. Jaha, men det går inte ut nu? Jo. Tänk på vad du säger. När du ljuger. Ja, absolut. Thank you.
för få. Vad sa du? De är för få. Men det var inget jag sa. Ja, jag såg det lite rann. De säger med dem. De har gjort grejer där borta. Ja, det är inte en försäljning på det. Jag har försökt öppna dem. Men det är, de står ju precis. Ja, nu är de där nere. Precis här. Thank you.
säger? Inget ljud. Of course. You are playing over here, aren't you? Why don't you show this? I can put you in a, you can come over here and I need you with you. Why not? This is American football. We are trying to sell the concept to you. I'm Swedish, I'm trying to get this going. You don't help me. Whatever you need, what do you need? An interview with you and your, that door guy is looking in. Call. You should be viewing this. My brother. Isn't it? This is an event, you know. They want to see me play. They don't want to see me sitting in the sideline. You know, I would you like to make your broken arm. Yeah. I would like to make an interview with you where, you know, what do you think about the game in Sweden? What do you think about the life in Sweden? Why are we here? My wife. You know, there is a lot of questions. The women brought me over here, you know. You know, this will be on YouTube in 30 minutes. Okay. What's LG Sports? What is that? It's a website. It's a website. Of course it is. Just live. Sure, it's running right now. It's really cool. Ja, svårt att hitta. Jag säger fan, jag är så dålig på namn också. It's so cool. Vi är uppe med... Sure. Yeah, sure. Later taping. Så tränar jag. Fredrik Borg är nu 15. Det går inte riktigt bra. 9 p.m. On Monday evening. Den där här är ju... Ja, egentligen, som har tagit något, tyvärr. Vad sa vi? Nej, fast jag har tänkt på det. Fast vi har, ja. Vi får se. Orkestra se Hylén spela faktiskt. Ja, jag tror att matchen var lite mer intressant och lite roligare. Ja, sen så har vi även vår running back, Adrian Windestål. Ja, han har ju tagit, alltså, han är vår arbetshäst, helt klart. Dennis också, vår egentliga första QB tror jag han har gått och blivit nu. Och alla de grabbarna kör även safeties, corners, så att det där är tyvärr brister lite idag. Det är klart, det är inte lätt att gå in mot ett Göteborg som är snabba, attackerar både med pass och spring och tydligt gör deras fakes jäkligt bra. Stor O-line. Framförallt mycket folk, alltså, det är väl det som är det stora. Ja. Det är mycket folk. Som har en hög kvalitet, helt klart, rakt igenom. Men det är mycket rookies här på defense, alltså det är inte många spelare som har spelat tidigare där. Det finns några juniorspelare, juniorspelare och så här, men det är inte... Men man ser ju, jag kollar eran träningsmatch eller scrimmen mot Vålerenga Trolls där. Norge, och det syns ju en oerhört skillnad nu i säsongen, så att jag förstår ju det att de har utvecklats jäkligt mycket under säsongens gång. Precis. Får jag säga, jämför med 2008-laget som spelade i Superserien, då tror jag, ska försöka räkna med spelarna som finns kvar, jag tror faktiskt
Joels, Johannes Skav och Jens Karpis. Dias också va? Dias. Ja. Det är nog en 5-6 spelare bara som är kvar. Way cool, you know. Way cool. My I'm watching my soccer team and my basketball team. That was cool. Mexico winning. This is way cool. Awesome. Way cool. That's it. Ja, det på vem man ska sälja till. Ja, precis så. Det handlar om att flytta in på YouTube. Ja. Thank you, Dina. All right. Är vi on eller? You are on. Yes. Skövde tar emot nu i första, va? Ja. Det är en kille som heter Jens Björklund som frågar vad det står. Det står 24-0 på stjärnan. Ja. Nej, antagligen inte. Jens Björklund, han bor just nu i Borås nu. Det kan vara någon ändring där. Han är gammal tidigare Marvel-spelare, men han kanske har lite problem med siffrorna nu när han har flyttat. Jag vet inte. Kan vara så. Ja, och Jens har förstått naturligtvis att vi skojar. Väldigt att Jens Björklund är med. Jag vet inte. Och nu kör vi... Yes. Sänker vi ljudet. Det var dags igen. Efter matchen. For you, interviews. Yes. With the coaches. Yep. And also that guy over there. Aha. Yes. Whoever it is. Mm. Whoever it is. Yeah, all interviews should be done in English. Because it will be on YouTube and I'm okay. Okay. Kör vi. Kör vi. Då är Göteborg redo för avspark. Skövde tar emot. Vilka har vi där bak nu som tar emot bollen nu, Oskar? Vi har Anton Ahlner som den ser ut att gå emot. Stämmer bra. Uff. Oj, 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 oj. Joel Dahlstedt, ser vi farten från Superserien. Kommer flygande in där, nummer 88 från Stockholm Imagines. Helt klart, vi ser att Anton har på bollen här. Ute på högerkanten och Joel kommer i en extrem fart. Det kan ha varit en oerhört smäll där, ja, man har fått. Det hade varit en riktigt fin smäll han fått in den här. Synd faktiskt. Det är ju kul med stora smällar som skapar turnovers. Ska vi se här nu. Skövde, som sagt, första 10 från sin egen 24 yardlinje. Får se vad de kan skapa här i andra halvlek. Om de har ryckt upp det. Oskar har varit upp på andra sidan här nu och skrikit sig i halsen nu. Så vi får... Får se om man har fått igång sina lagkamrater. Jag hoppas att de hittar deras spel nu. Att det... Har vi supertrips här på vänstersidan. En handoff. Så det blir en bra tackling där. Alexi där igen. Tvärstopp, precis som Sigge säger här, så är det Alexi som läser den här oerhört snyggt. Det går till Victor Johansson ut på högerkanten, men blir 3 yards back ungefär för Skövde. Kan vi påpeka att nummer 21 Alexi Nyström är rookie för i år och har redan gjort en stort inflytande på Marvels FC-koordinator som även är linebacker coach i juniorlandslaget. Okay. Och har fått sin lilla plats där nu och ska försöka driva in sig här nu i truppen då. Och vi är en quarterback sneak rakt över mitten för att försöka få yards, och det fick de 5 yards på en quarterback sneak. Mm. Det är en gång Christian Svensson som väljer att köra själv. Och som Sigge säger så är det ju 5 yards, så är det fullt dugligt på en quarterback-snick. Helt klart. Vi. Marbles är inte riktigt med på den denna gång. 3:e och 7 cirka kvar. Det verkade som det blev något missförstånd där i mitten ute för Marbles linebackers. Då Marcus steppade ut på tripsen här och släpper helt och hållet mitten. Så att det var något missförstånd där mellan Alexi och Marcus Lindrum nummer 30. 3:e och 7. De väljer handoff här. Och det är Alexi här igen som gör tacklingen. Stoppar dem efter 2 yards. Som vi ser här på reprisen så går bollen en gång till Victor Johansson. Våran Skövdes running back. Kvicka och snabba running back. Men han behöver få komma ut ifrån gröten om han ska lyckas ta några yards. Han är väldigt snabb när han kommer upp i fältet. Men ja, därifrån är det inte lätt att gå. Man skulle väl kunna säga så här att när Örebro slog Marvels för 2 veckor sedan så använde de utsidan väldigt effektivt. Så att jag tycker det är väldigt konstigt av Skövde här att inte
prova mer på utsidan. Sen har ju de försökt att bli stoppade så att man ska ju inte klaga det heller. Det är väl det att de går på nitar på utsidan, annars Viktor utsida brukar vara vast. Det vi gjorde faktiskt den första touchdownen mot Örebro för säsongen med just Viktor utsida. Väldigt fin return av David Renborg här, även spelar cornerback här, cirka 20 yards. Som ni ser, får bra kontroll över bollen där till slut och lyckas katta ut från insidan. Snyggt gjort. Så Marvels har en rätt fin field position kan man säga. Sitter på Skövdes 40-yardslinje med en first down här i början på tredje kvarten. Skövde har haft chansen att skapa något, men det blev 4 och ut för Skövde. Och nu är Marvels tillbaka i ett I-formation-läge. Christian Pavlic är tailback och jag tror att han får bollen här nu. Får vi en bra snabb passning till Christian Diaz. För 12 yards så blir first down här med en gång. Ja, där introducerar Diaz sig helt klart. Snabb passning av Davis till Diaz som är uppvaktad direkt men ändå lyckas ta en 2-3 yards till. Det är frustrerande för Skövdes defense att få de här lägena då de inte hinner arbeta in någonting egentligen. Det blir någon slags smälle där, läge där precis när linebackers vill ju komma upp och stoppa det här springspelet som Marvels har tryckt på här nu. Och det är väl det som skapar de här ytorna precis bakom där. Kommer sweepen på utsidan som jag trodde skulle komma förut. Bra blockerad utav samtliga Marvels officiella linje här nu. Och det är 15 yards redan här igen också här. Precis, Skövde försöker köra någon form av overload på vänstersidan. Oturligt nog så går Göteborg mot Skövdes högersida. Därav 15 yards och en snygg spring. Ett snyggt springspel, helt klart. Vi såg ju här en bra sil där utav både Albin Dahl och Johannes Skavo som båda spelar på vänstersidan där. Sila av rätt bra där på utsidan där och gjorde så att Christian Pavlic kunde komma loss för 15. Första av 10 på Skövdes 12. Där nu Davis tar bollen och en pass och det är rakt över mitten igen till Christian Diaz. Som blir tacklad resolut här med en gång. Jag... Precis, om vi tittar på spelet här igen så är det Diaz som man än en gång försöker köra. Snabb mottagning, ner direkt, men vi har även en flagga på planen. Och det är lite... Det ser ut som en fotledsskada här ser det som. Det var nog inget seriöst här. Nej, det var nog bara en liten rullning det antar jag. Är nog tillbaka igen här efter några spel tror jag. Frågan var flaggan går emot Marvels eller? Det var nog var det en holding där. Ja. Det var en holding där på jag tror på left tacken där. Johannes Skavo som tro till lite gamla mos där. Kan man ju säga att Johannes Skavo nummer 62 left tackle har gått ner 70 kilo på 1,5 år. Och har lite svårt att bli van vid att väga 85 kilo och köra på linjen här nu. Han har tidigare vägt 150 som sagt så att det är duktig kille. Christian Diaz igen fast nu tappar han bollen nu. Det verkar väldigt öppet precis bakom linebackers där. Mycket... Som ni ser här på reprisen så försöker Skövde skicka mer tryck nu mot Daniel Davis. Daniel utnyttjar detta, kör kort pass. Som ni ser är oerhört nära, men Skövde är där va? Och lyckas ändå att få mer press. Det gäller för den försvararen som sitter på Christian Diaz där att sätta tryck med en gång eftersom att båda inside linebackers blitzar och det öppnar sig ett hål bakom och... bra spelat utav alltså linebacker 47 eller 43. Där har vi en sweep igen på utsidan. Christian Pavlic blir tacklad och de är tillbaka nu på ursprungspunkten. Skövde har corner Kristoffer Karnbrandt som läser Pavlic här på utsida och som sista man lyckas få ta tag om precis där. Även Marcus Nyström nummer 40 som det är, som står som alltså linebacker är där. Christian Pavlic han ändå får 10 års på det här springspelet, ja. Så de är tillbaka och nu är det 3:e och 11. De blev bortputtade ner förut för en fullback där. Det var en fråga här från Facebook från Tobias här. Tobias,
om Marvels har fått mer spelare. De har fått in några spelare. Det var ett flertal nyckelspelare som var skadade när de mötte Karlskoga. Därav resultatet kan man kanske säga. Dale Davis springer ut här och letar efter en. Aj! Som ni ser så försöker Skövde, alltså de skickar en fyra män rakt upp här nu och får faktiskt press på Daniel Davis som lyckas ändå få iväg bollen, men resultatet blir inte lika bra med den pressen han har på sig. Nej. Så kanske har Skövde hittat en metod att åtminstone stävja Marvels offense lite här. Ja, det känns ju så. Nu får vi en, det blir frågan här om de väljer att ta spelet eller om de väljer att avstå. Avstår de blir fourth down. Ta de penaltyn så blir det 3:20 cirka. De avstår straffet så då har vi 4:11 och headcoach Fredrik Westlund väljer att sparka bollen. Och det har varit lyckats rätt bra för Marvels hittills. Mikael Blom, nummer 6 kicker för Marvels, har inte missat en enda spark hittills i matchen. Han satte tidigare cirka en 20-yards field goal. Nu har vi en 30-yardare som ska sättas in och han har lyckats med alla 3 extra poäng. Daniel Davis är holder. Vi får se. Jag tror att oj. Han träffar stolpen. Det var väldigt synd. Det var en fin spark annars. Om vi tittar här nu, för det ser ut som en Skövde-spelare får in en hand på bollen in i det sista. Svårt att se det på reprisen, men jag tyckte det var någon som var på den. Ja. Hur som helst så lyckas Skövdes defense nu stoppa Marvels. Vilket självklart gör ett självförtroende nu när man går ut. Och vi hoppas att offense kan förvalta detta och lyckas flytta bollen framåt. Precis, det kan ju vara en liten sån extra push här nu. Nu har Marvels inte lyckats göra poäng här på 2 försök här i tredje kvarten. Får se hur Skövde vänder på det här nu. De behöver verkligen ett stort spel nu för att det ska bli... För att matchen ska kännas lite mer jämn här nu. Marcus med blitzen i mitten. Och en fullback dive som blir stoppad ganska resolut med en gång. Det är nummer 2, David Tula, som gör tacklingen. Skövde försöker använda sig av... Nu vi ser. Det är Lars Björkman tror som de försöker pounda upp i mitten. Men Marvels än en gång där och stoppar. Man tycker väl ibland när kickers missar en field goal och sätter stolpen istället, som känns ju helt omöjligt. Då borde de få lite extra poäng där. Men det tycker inte jag. Antingen så sätter man den eller så sätter man den inte. Har vi Skövde andra och 9 här. Lid här nu nyttjar vi Viktor här. Oj. Där kan man se, det var oerhört nära. Hade Viktor lyckats, om ni tittar här så kommer Viktor upp. Viktor Johansson. Med hjälp av Lars Björkman, fullback. Hade han tagit sig över den sista Marvel-spelaren här så kunde spelet gått riktigt långt. Som sagt, han är farlig när han får yta. Det var nummer 88, Joel Ahlseth, som safety som sista spelaren kom in där och ryckte loss benen på Christian där. 3:1, knappt en där. Kort. 3:e och väldigt kort här nu. Får vi se om vi får en sneaker, en diver i mitten igen. Sneaken har funkat och det är... Oj! Vilken bra sänkning i mitten här nu. Men jag tror faktiskt han lyckades få in den här lilla halva yarden som behövdes. Det ser så ut. Christian, här vet Marvels vad som kommer, troligt. Men Christian lyckas ändå komma över, får en riktig smäll i mitten. Men yes, 4 nya för Skövde. Yes. Det var riktigt bra. Båda inside linebackers flög upp i mitten där och sänkte honom på plats. Men det är som sagt, det började så lite och det fick de. Först down Skövde från sin 30-årslinje. Någonstans lite i luften känns det ju som att de skulle kunna lyckas vända lite här nu. Nu ändrar Skövde till 24-0. Det innebär att Skövde går igen. Ja. Där hittar vi den. Tappar han bollen? Hur långt in i matchen är det? Vi är någonstans inne i mitten av tredje kvarten, lite mer kanske möjligtvis. Ja, det var en completion va? Nej, jag tror han tappade den. Han tappade. Det är ett försök på mega tight end Rickard Ljungqvist som inte lyckas denna gången. Han har en riktigt schysst NFL-size egentligen då. Han är 1,93 cm lång och väger 140 kilo. Mm. Kanske inte riktigt den snabbheten som behövs i NFL, men storleken har han i alla fall. Men de här mjuka händerna såg vi inte riktigt på den outen där. Då bollen ramlade i backen efter
ett försök. Andra och 10. En handoff, det är Lars Björkman. Lars Björkman, det är... Då har vi Tula igen med en tackling. Ni ser, så kommer Lars Björkman här. Som singleback. Ut på kanten, men... Man tycker att han kunde nyttja det. Ja, det är oturligt. De kommer rakt i knä ut på honom. Så att, men ja. Lars, han är... nästan fothöjd, va? Ja, han är 19 år och väger, ja... Han är stor för sin ålder, kan jag säga, den killen. Vi såg nummer 2 linebacker David Tulla kom upp snabbt och läser den pullen rätt bra. Det var en counter som blev bouncad på utsidan där. Skövde har lite kort om tid. Ställer upp med en eye formation. Oj, och nu med 2 igen för tredje tackling i raden nu, David Tulla. Ja, det som sker är att de får in nummer 83 som running back, som är inte, det är Jonas Brysberg, han brukar köra receiver. Han krockar med sin, ja, med kuben, Christian Svensson tyvärr, oturligt, och troligtvis kommer de ta in Tony Askeröd för en pant med det här. Allt annat vore konstigt. Ja, som sagt, det känns ju som att det är någonting som behövs mer i Skövde. Det är, saknas lite en playmaker nu som skulle kunna skapa liksom lite grejer här nu. Vi kanske behöver försöka passa iväg bollen med nu. Det känns som att Marvels har lyckats stoppa springspelet ganska rejält här. Ja, det stämmer. Göteborg, de tajtar ner deras defense, för de behöver inte vara ute på plan. Så ni ser, här kommer panten som går ut. Den är bara 20 yards ungefär. Jag vet inte om Skövde väljer det för att slippa få ett mottagande från Marvels sida. Kan vara så. Kan vara det. Han hade lite press där också, såg jag, så att han valde nog bara göra sig av med den som snabbt kunde. Heller 20 än 10 back. Precis. Vi ser om defense, Skövdes defense, kan använda sig av det de hade med sig från förra och stoppa Marvels än en gång. Yep. Marvels är tillbaka i sin I-formation. Med twins på den här sidan. Ska vi se, hända för mitten. Christian Pavlis läser den snyggt. Bra där. Skövde hade ju tacklingen i backfield där, men han hade en liten... Ja, det är oerhört nära. Skövde kommer igenom rakt in, men lyckas inte ta Pavlis som krånglar sig förbi och får plus yards på kontot. Närmare sagt 8 yards tror jag det spelet tog. Andra och 2 cirka. Det var Pontus Wendeborn där som kom in väldigt fort och hade tacklingen egentligen. Har vi andra och 2 här istället för Marvels. Ska vi se här nu om Marvels försöker passa bollen lite grann här nu, eller om de väljer bara att springa. Det gör de. Har vi sweep här på isidan. Bra stoppat här utav Skövde. Du har, ja, som ni ser så är det Skövdes, Andreas Madsen och Tony Askeröd som är på honom först, men de stänger ner det bra. Göteborg får inte en yard där, va? Nej, det var inte en enda yard. Tvärstopp på utsidan, och det är väl första gången idag som det inte kommer någon yard på utsidan där. Ja, det var bra stopp där. På ett viktigt läge här nu. Nu måste Marvels... Jag kan tänka mig att Marvels pantar bollen här nu om de inte sätter den första nu. Det är troligt, ja. Som sagt, det är 3rd and 2. Kommer dampen igen. Jens Karlqvist, det gamla veteran, fångar in bollen för en first down. Det är cirka 4 yards, 5 yards first down. Precis, Jens, han får göra ytterligare en dump pass. Han kommer in här, får det snabbt och fixar läget till Marvels. Jens Karlqvist har spelat i cirka 5-6 lag i Sverige. Oj. Genom åren. Spelat i Karlstad Crusaders, spelat i Halmstad Eagles, Göteborg Mustangs, Göteborg Marvels och KTH Oscars har han spelat i också. Är från början, okay, från Kalmar. Vet du om han spelade där med Unicorns back in the day. Får vi se, springspel upp i mitten. Utav Christian Pavlis där. Precis, Christian Pavlis, han har väldigt kvicka fötter som ni ser. Han kommer upp här, upp mot mitt. Steppar utsida och tar de där yardsen ändå. Han är oerhört kvick, helt klart. Oerhört kvick. Han har fått ett lite mer snapp i steget här nu. Han är inte lika skotträdd som han var här i några matcher tidigare. Utan nu bara köttar han på, det är det vi vill se. Inget vänta och så, utan nu kör vi.
Andra och sju för Morris. Daniel Davis har bollen. Lämnar över till Christian Pavlic. Försöker bouncea den på utsidan och blir tacklad utav... Linus Jakobsson, nummer 69 i Dukes. Han läser, han står som defensiv end och läser att han spelat bra. Pavlic tvekar en aning och Linus blir på tag i tröjan nästan, ja, där kan vi säga. Som sagt, varje del utav en spelare får man tackla förutom facemasken då. Så att kan man dra ner en tröja där, då är det bara att göra det. Så får man en bra tackling där. Tredje och sju för Morris. Kommer det någon form av kortpass här nu, tror jag, eller vad? Ser ju lite öppet i mitten här för Skövde eftersom safetyn har stoppat upp där nu. Vi skulle kunna lyckas få in en... Kommer Skövde. Kommer en screen här till Pavlic. Steppa in här nu. Aj! Oj, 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 bra tackling där. Per Lekberg i Skövde gör en riktig räddning för Skövdes del. Som ni ser här så får Davis tryck på sig från Skövdes linje. Som tur är för Skövdes del så är Lekberg där. Per Lekberg nummer 47 och räddar situationen. Man kan säga att det var en spelare där för att göra tacklingen. Precis. Hade inte han gjort tacklingen nu så hade det varit soprent för Pavlic att bara dra bollen hela vägen ner till Ensson. Ja, för Pavlic hade många blockers framför sig. Det såg ut som att alla var framför honom. Christian Pallet fick ramna lite konstigt där på den spelet. Så att tog nu i armen där. Så han får gå av lite halvskadad här nu. Det ser ut som det är quarter här nu. Yes. På början på fjärde kvarten. Stämmer. Matchen rinner iväg. Det, på grund av att det är mycket springspel så rullar ju klockan. Nu är det fjärde kvarten. Och vi har faktiskt en... Nej, det löser vi. Vi har en poänglös tredje kvart. Båda lagen har inte lyckats mer annat än att flytta bollen. Ja. Fram och tillbaka, men inget mer efter det. Ja, vi har en situation fjärde och åtta ungefär för Marvels nu. Fjärde och åtta för Marvels som missade en field goal också här tidigare. Ska vi inte glömma i tredje kvarten. Vi har Christian Diaz och Jens Karlqvist på slottpositionerna. Två gamla veteraner borde ju kunna lösa något här i mitten. Troligt är att det går där någonstans, ja. Hittar vi slanten bakåt till nummer 18 som kändes väldigt skotträdd på det spelet. Och kunde lika gärna lagt ut sig för den första där. Ja, som ni ser här så har Davis en receiver, nummer 18, som är oerhört nära på bollen. Det är Axel Kinnhult som troligtvis ser det röda omkring honom, det röda havet faktiskt som var där och känner att det var inte läge att ta den. Tyvärr för Marvels del, positivt för Sjöbergs offense, för nu får vi se om de kan lyckas nyttja deras utsidor. Yes. Troligtvis, jag tror det är nyckeln till att få in den mot Marvels här. Ja. Det är lägen i fotboll där man verkligen känner att man måste offra sig och på fjärde och åtta och då känns det som att där måste jag göra spelet. Ja. Förvånande nog att du ser så ställer de in två stora herrar i form av fullbacks. Oj, ja det var synd. De körde big i backfield. Skövde skickar in Rickard Ljungqvist och Lars Björkman i backfield. Sätter dem upp i mitten som är fake. Christian Svensson går ut men lyckas inte riktigt hitta Andreas Madsen. Kunde varit farligt där. Kunde varit väldigt farligt där. Jag tänker lite om snabbt att sätter man in två stora jättar i backfield, då är du med bara för att skydda quarterback Christian Svensson eftersom han har fått väldigt mycket press på sig hela dagen. Precis. Men det är synd att inte en sån boll kommer fram. För att han var ju faktiskt öppen här bak tycker jag. Tillbaka i I-formation. Stora running backs för Skövde. Och en handoff i mitten. Tacklas fort. Försöker spela via Andreas Madsen. Upp i mitten. Men det är ju som det har varit resten av matchen. Stopp i mitten. Göteborg stoppar till. Får två yards. Tredje åtta någonstans där. Det är en gammal veteran i mitten är Marcus Lindrum som jag spelar med i juniorlandslaget i EM faktiskt när vi var nere i Tyskland 94. Och så han har gjort en comeback i år och det syns faktiskt. Det syns och det känns. Det är väldigt stopp. Det är stopp i mitten helt enkelt.
kommer kanten, kollar vi runt. Kommer vi runt där och Carlos Santana med en tung hård dominikansk tackling. Nu kommer det som vi har undrat om det inte skulle hända. Det är Viktor Johansson ut på högerkanten. Men Santana är där och lyckas sina kappar. Riktigt bra gjort, helt klart. Yeah. Santana som sagt, på planen. Rookie för i år och aldrig spelat amerikansk fotboll tidigare. Jag har bara sett det på tv. Och, räcker det? Ja, är man stor och stark så räcker ju det. Han är ju från Dominikanska republiken. Okej, nu hade vi på planen blockering i ryggen från Skövde. Marvels avstår det straffet och det blir 4:e och 8. 4:e och 8. Jag tror han flyttar sig här nu så det blir 4:e och 5 här nu. Ja, 4:e och 5 blir det. De får yard sen. Ja, jag förstår inte riktigt varför man gör så. Jag hade hellre nog flyttat tillbaka dem igen för att få dem ännu djupare. Nu har de ändå 4:e och 4 här. Får vi se om vi får en quarterback sneak här igen då. Verkar vara det enda spelet som har funkat hittills. Nej, då är det. De kommer nog att panta Skövde. Ja. För att förlita sig på att defense stänger ner än en gång då. Yeah. Yes, Skövde pantar. Tobbe Remborg för Marvel står och väntar på bollen. Men bollen verkar, ja, den studsar ut på 30-årslinjen. Denna gången kan vi se att Tony Askeröd, panter i Skövde, får lite mer tid och därmed får mer höjd på bollen. Turligt för Skövde så går han ut på 30-årsdagen. Då kan jag väl nämna här nu när jag tittar ner på Marvels sidlinje här nu så ser Kari Turpinen, Marvels tredje koordinator, ser väldigt lugn och sansad ut. Det är ofta han inte är det så att, okay. Så att då känns det som att det går bra för Marvels här nu. Men nu får vi se vad Marvels tillbaka igen här på 30-årslinjen här nu. Det har varit en svår plats att komma ifrån känns det som jämfört med förra driven här. Jag tänkte på bilden. Mm. Yes. Marvels hade en... Vi ser det inte. Jo, det här kommer det upp. Vi har Marvels väljer att spela på Carlos som sticker rakt upp i mitten. Men än en gång så är Per Lekberg där, den defensiva kaptenen. Och han har steppat upp och därmed även defense, även om de har släppt nu 6 yards. Vad tänker de på Skövdesbänken? 24-0 eller vad så? Ja, det är hårt helt klart i och med att första matchen såg ut så här också. Så att även om siffrorna har runnit iväg mer denna gången. Det känns som att Marvels fortsätter trycka bollen. Första av 10 här nu. På 42 yardlinjen. Ja, precis här. Rakt upp i mitten. Skövde lyckas inte agera och få upp sina spelare. Och därför så kommer de här 4 yardsen med Marvels direkt. Även om det tar stopp. Om man jämför nu med Marvels med Skövde. Har Marvels hållit på längre med amerikansk fotboll? Är man en äldre förening? Skövde startar upp, är det 93 tror jag det drogs igång i Skövde. Man kan väl säga att Göteborg Marvels är ju är hopsatt utav två äldre föreningar i Göteborg. Bra snygg play action där utav Daniel Davis ut i sin fullback, Linus Dahlesvett som trampar out of bounds där på 48. Vi har dock flaggor på spelet. Ja, nu börjar det bli lite hett på planen som vi ser. Davis får en... Ja, den är också svår. Den är finkänslan, får en smäll. Det kastas flaggor. Klart det är frustrerande för Skövde nu. Ja, det blev roughing the passer på Skövde. Det brukar betyda 15 yards som en first down, eller? Jag uppfattar inte riktigt vad domaren sa det sista där, men det... Ja, han placerade nog bara bollen var den slutade liksom där. Ja. Det blir ett första försök där spelet avslutades. Och båda flaggorna slår ut varandra helt enkelt. Det var en rough and passer på ena och så var det väl någon slags late hit på Marvels som slår ut den flaggan. Så att spelet tog slut på den platsen och vi har en first down. Nej, nu mäter vi ut straffet. Ja, nej, jag vet inte, det kom två olika calls där. Jag tyckte också det var som du sa, men
Men till slut så blir det ändå first down för Marvels och de är nu på Skövde Dukes sida och 38-linjen som gäller. Tillbaka till Marvels och Skövde Dukes. Marvels är ju som sagt ett hopsatt lag utav två äldre lag i Göteborg och sen 1989 har vi haft amerikansfotboll i Göteborg kan man säga. Då var det Giants eller. Det var Davis, snurrar snyggt undan och tar bollen out of bounds och tar 5 yards där. Det såg ut som en ren sack precis innan där. Ja, det är oerhört nära att Davis blir tagen i backfield men lyckas ta sig loss och fixar ja, nästan 4 nya. Han fixar 9 yards på den. 9 yards. Det var ja, en liten snygg liten spin-move där på en defensiv end som kände mer att han hade bara ett såklart läge att bara sänka quarterbacken där. Tittar vi på oss i Skövde Dukes så har vi ju haft en uppstartsträcka egentligen på något år och först detta året kommit igång och börjat få några vinster och en stabil organisation. Så att vi är väl under utveckling. Helt klart. Man kan väl säga också att och det blir en first down här. Och en flagga på spelet. Holding. Marvels. Det drar vi tillbaka. Det kommer att bli 3rd and 12 här nu. Som ni ser så är det en linjeman som troligtvis håller lite där. Det börjar bli lite hett på planen. Det syns att vissa spelare börjar bli frustrerade och det är därav kommer flaggorna. Vi hade några i första halvlek också men här börjar det att gå åt båda håll nu. Ja, nu går det åt båda håll. Och det förstår man tycker jag. Jag är helt förstående. Det är ingen som kan bara acceptera en förlust och bara tycka det är okej. Utan klart man kämpar ju tillbaka och då kanske syns det lite mer också. Precis, det blir det. Gött att det flyter bättre ute på nätet. Skönt. Ja, Jens Björklund, skönt att du tittar. Ska jag hälsa från Lars Göran här. Här har vi Davis ute och leker igen. Springer out of bounds. Först är det en 7-yards gain. Ja, han blir jagad här av Jonas Bryseby, nummer 83. Kommer ut och är så när, men lyckas inte ta riktigt rätt vinkel. Davis fixar 7 yards, är det vad vi sa där. Ja. Man kan också säga att Daniel Davis var quarterback för Marvels 2008 när de spelade i Superserien. Och pajade sitt knä faktiskt sista matchen för den säsongen och spelade ingenting förra året. Det känns skönt att han är tillbaka snabbare än tidigare tycker jag. Ja, han ser mycket snabbare ut nu än vad han gjorde 2008. 3rd and 5 här för Marvels. Vi dumpar iväg den. Aj, aj, aj. Ja, det gick lite för långt. Det känns som receiver. Pelstening stannade till där av någon anledning. Han försöker Davis en långpass. Men Stefan Thorvald, nummer 27 i Dukes, har det bra täckt. Det ser ut som Marvel score för det här på 4rd and 5. Helt rätt läge. Långt för långt för en field goal och för kort för en punt. Så då är det defense redo på sidlinjen och vi går på 4rd här nu för Marvels. Ska se om man försöker hitta Diaz här i mitten kan jag tänka mig. Eller om vi helt enkelt hittar en screen här borta till Christian Pavlis som är tillbaka efter skadan här. Ja, det blir en hög boll ut till... Bara kan jag se i alla fall så är det Kristoffer Kalmbrandt för Dukes som täcker Victor Gray väldigt bra. Och är så nära på en interception men i det läget så är det ingen idé för honom att ta den. Utan bättre att slå ner den och få det läget på plan helt, som var. Helt rätt. Om inte man är Deion Sanders så då kan man lika gärna fånga den så kan man dra den hela vägen för en TD. Precis. Det skulle vara det då. Men i det här läget, det var nog inte ingen snygg pass. Jag såg inte riktigt om någon fick tag på bollen eller sådär där. För den helt enkelt bara ankade sig iväg upp i luften. Ja. Och bra spel utav defensiva backen för Skövde att slå ner den bara. Ska vi se nu vad som händer med Skövde här nu. Oj. Lite, oj, oj, oj. Lite missförstånd i backfield och Christian drar iväg bollen själv här. Oj, aj, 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 aj. Har vi en face mask här på slutet. Ja, vi har en gång hjälten i Dukes idag skulle jag vilja säga. Christian Svensson är orädd, springer rakt upp och tar smällen.
Tyvärr så har vi ett hjälmtag där det ser ut som en ganska kraftigt. Joel. Men ingen flagga. Joel Dahlstedt tyckte inte att det var en facemask på den. Och blev lite förbannad på domaren och blev utskickad ett spel här nu. Vi trodde först att det gällde en utvisning, men det var ju inte det. Nej, det hjälmtaget var tydligt här uppifrån där vi står i alla fall. Ja. Tog i sidan upp där, så att det... Ja, precis. Det såg ju ut som ett tydligt hjälmtag, så att jag förstår varför domaren slängde den flaggen. Ja. Det är huvuddomaren som spacerade. Det var Silin, domaren på den här sidan som... det är nog... Ja, det... Huvuddomaren i vit, ja. Den som kastar flaggan är Joakim Dahlin. Ja. Står på sidlinjen här, så han hade ju en klar bild på vad som hände där. Just. Men det är som sagt, det är huvuddomaren vid keps som ger alla signaler och talar om för oss vad som gäller. Och vi är en lida uppe i mitten. Nu väljer man att nyttja Marcus Nyström, egentligen outside linebacker, men kan uppenbarligen springa med boll också eftersom han går in och fixar 5 yards direkt. Nu kommer en lead, Lars Björkman som blockar Nyström upp och trampar några extra yards där så bort han på smällen. Precis. Faktiskt någonting som vi har nyttjat att vår linebacker till några gånger. Absolut. Som sagt, Skövde saknar ju en hel del spelare. Oskar bland andra här som står här med oss och snackar istället. Men de verkar ha fått lite fart här på spelet här nu. Så ser jag om de kan uppehålla det. Springspel i mitten. Hårt tacklat där utav Jonas Goldorin. Nummer 55. Försöker vi lite lättare kavalleri med Anton Ahlund nummer 19. Dock så har man ju 55 Jonas Gadolin. Ja, Jonas Gadolin, jag är på direkt där. En utav Marvels 4 juniorlandslagsspelare, okay. Faktiskt. Och har spelat antal år. Jag tror han spelade redan sen i våran U15. Spelade U15, U17, U19 och spelar nu i seniorerna nu. Titta på Siggen när han refererar matchen. Tyvärr kan vi inte ha den i bilden. Vi står väldigt trångt idag. Ja, precis. Det är lika bra det. Oj, oj, oj. Vi ser han bra med tid. Aj. Men lyckas inte hitta en spelare här nu. Christian Svensson här, om vi kommer se på reprisen, så missar han en helt öppen Jonas Bryseby ut på vänsterkant. Det hade varit ett klockrent pass, men försöker på våran megatightend Rickard Ljungqvist. Det är klart, det är inte lätt att se. Han ansåg nog att han hade något i ryggen där, men... Det känns som en schysst sån P.O. Gullig kommentar nu. Jag bara skicka ner den jätten i Ensson och så bara släng bollen dit. Precis. Men som sagt, det kändes som det var första gången på matchen som Christian hade tid att passa bollen. Ja, och det var tråkigt, stämmer, att vi inte hade mer spelare öppna, helt enkelt. Ja. Har vi 4:e och 3 för Skövde. Får vi se om de har lyckats. Och det blir en korvägsnick igen. Fast den här gången är det stopp. Inte lika lyckat den här gången. Det känns som att David Tulla var fort där och gjorde tacklingen. Ja. Och vi har en first down Marvels. Ja, det är klart i detta läget så... Vet Marvels vad som kommer, alltså det är det jag har försökt varenda gång. Kanske hade varit bättre med fastan och skicka ut den lite på utsida och försökt att ta det, men... Precis. Det känns ju lite som att en dump där hade varit lite bättre till jättetärenden. Så då hade det nog gått Rickard Ljungqvist där. Jag tror att det hade varit lättare att bränna Marvels där på det läget. Ja, det känns som att de har flugit upp på insidan där i alla lägen där det har varit kort för Skövde. Precis. Och då borde det ju öppnas lite hål bakom där. Synd. Marvels väljer att fortsätta springa med bollen här nu. Ja, denna gången tar det stopp i form av Tony Askeröd, nummer 80. Skövde har bättre tryck på defense nu. Det syns för att det blir mindre luckor för Marvels att gå i. De är uppe snabbt. Ja, men Marvels får ändå 3 yards, så att det är klart. 4 sådana spel så är de uppe. Oskar, kom Skövde hit för sent för att hinna snacka ihop sig för matchen? Nej, alltså, vi var nog lite sena upp då, tror jag. Men framförallt så är det att vi brister lite på nyckelpersoner som skulle ha varit med. Och det är svårt att gå in och spela mot Marvels som är ett snabbt disciplinerat lag. Oj, oj, oj. Sådana bollar måste fångas. Ja. Väl många. Jag tycker att Danny Davis har spelat bra idag. Kommer ännu ett farligt hot här från Davis. Bollen sitter väldigt bra placerat. Han är knappt rörd. Han är inte i närheten av Skövde-spelarna. Så att det är klart, som Sigge säger, den bör man ta.
Det är väldigt synd. Jag tycker Davis har steppat upp de senaste matcherna. Han började lite skakigt, men det förstår man när man inte har spelat på ett helt år. Ja. Så att, men han har sett... med en skada också. Ja, så. Slutar med en skada dessutom. Men han har sett väldigt bra ut de senaste matcherna. Jag tycker det är synd att inte alla bollar blir fångade som City, som sagt, i händerna på folk. Ja, bollen är på lyften! Oj! Davis gjorde nästan en Steve Young där och fångade sin egen boll och drog iväg. Ja, det var synd. Ja, vi har än en gång tryck från Skövdes linje och även linebackers. Vi ser det är Andreas Madsen som är inne och får ner den där lång och lyckas toucha till bollen. Skövde har ju många långa spelare, så känns det som att de här korta bollarna ska ju aldrig komma fram egentligen. Nej, nej. Med tanke på den size som de har och med tanke på att de spelar rätt högt upp. Precis. Vanligtvis så att då... Men det är bra, där stoppar de dumpen, det är bra och... Nu får vi se då, nu det här nu, det är... Ja, det blir en punt rakt av, det var det jag trodde också. Bättre att låta den gå om den. Ja. Får vi se om han väljer att... Nej, han väljer att stänga ner. Kunde lika gärna plockat upp bollen där och försökt skapa någon typ av yards där. Ja, det var lite synd. Det blir svårt självklart för Jonas Briseby där att plocka upp bollen och sticka. Men han hade två blockers med sig, så det kunde ha gått. Ja. Är han inte modig? Jo, herregud. Han är modig, men jag tror att det... På något sätt där när du springer med ryggen mot, du har ingen aning om många det kommer, vänder upp och så ser du lite blått, då kanske du lägger dig ner och låter offensivt. Läget är ju rätt i så, men med tanke på att de ligger under med 24 poäng så tycker jag kanske man kunde ha plockat ut bollen och försökt skapa någonting. Men är man inte den spelare som är van vid att skapa det så finns det ju ingen anledning att göra det. Så då är det bara säkra boll och så är det bara, så försöker vi vårt offensivt göra det istället. Nu kan du se ganska tydligt, nu tar vi in Victor Johansson nummer 20. Och mycket riktigt spelar honom. Men det vill sig inte. Nej. Alltså Marvels D-line spelar väldigt bra. De kommer igenom och har bra tryck på både quarterback och sminkspel. Läser spelet oerhört snabbt. Skövde ställer ändå upp med trips. Men de är igenom och som ni ser så är det oerhört mycket blått där. Så att det blir till och med en loss. En förlust. Ja, jag tror han var lite missnöjd med hur offense inte lyckades lösa den första down här så de kunde i princip hålla bollen kvar tills matchen är slut här. Så jag tror Fredrik Westlund är även online coach i juniorlandslaget kan vi lägga till också. Aj. David Tula igen, det är starka hårda smällar i mitten där tycker jag. Det är inte många yards man får där. En gång använda snabb kille Anton Ahlner. Han får dock en väldigt smäll, eller två smällar som man säger, en, så att den måste ha känt. Stopp, men ändå 4 yards, 3:e och 9 att gå. Yes, ja, det känns ju, nu märker jag att Marvel har börjat varva spela där lite grann också och sätta in lite andra talanger här nu för att känna av. Och vi har 3:e och 9 här för Skövde, får vi se om vi får en pass här nu. Nej. Väljer att springa här i mitten och det blir stoppad utav Johannes. Jag tappar 70 kilo Skavo. Ja. Och det verkar inte påverka den hela vägen i alla fall. Det är klart. Efter några misslyckade passspel förra så väljer man att försöka springa igen. Tyvärr synd, för att man ser rätt tydligt på Marvels att man tajtar ner. Man förbereder sig för spring. Man vet att det kommer 3 av 4 gånger. Och där var det mycket lättare för dem att komma upp och stoppa det effektivt. Ja, jag kan inte bara med annat än att hålla med nu. Det känns ju som att Skövde tyvärr vill att den här matchen ska stå slut, måste jag tyvärr säga. Annars hade man inte valt att springa alla de här tre läggarna. Jag hade försökt passa bollen och försöka skapa någon typ av poäng eller någon typ av yards. Det är 4:30 sa de nyss, tror jag, rullar. 4:30 rullande. Jag tror att det är svårt och komma på mer spel. Man kanske känner att man har nyttjat hela arsenalen och ingenting fungerar. Oj, här har vi bollen här. Vi kunde skapa något här nu. Fumble igen! Oj! Fumble igen! Fumble igen! Herregud! Det är det tokigaste spel jag har sett i Göteborg på länge. Oj. Här, kolla på det här. Här har vi nummer 1. Här kommer nummer 2. Och så har vi nummer 3 på sidan. Och det är 3 fumbles här på sidan. Det är helt... Det här var ju... Det här var...
Fan, hade vi haft en sån division 1 follies samlade här nu, då hade vi börjat med det här spelet. Oj, ja, oj, oj. Det började tokigt, slutade ännu tokigare. Tre fanbos på SPL. Men Marvels behåller bollen och det är första av 10. Men det är inte sånt vi vill se. Det måste hända så. Ja, det är ju klart. Nu händer det ju saker. Det blir intressant kanske. Precis. Det är kanske inte sånt här vi vill se, men i en match som den här, där det inte händer så mycket andra halvlek. Ja, precis. Då är det kul med lite sådana här spel. Nu har vi ingen safety djupt här för Skövde och får se här om Marvels väljer att springa bollen, om det gör dem. Ja, de har väldigt svårt här, som ni kommer se, att stoppa Linus Dahlerstedt rakt upp i mitten. Även om kontakten kommer väldigt tidigt så lyckas han ta som förut 4-5 yards med folk på sig. Ja. Kanske han påbegränar det att Linus har spelat D-line hela året förutom den här matchen då, som han har satt igång, och det verkar vara en passande position för Linus. Och helt klart. Tidigare linebacker i och spelat i Superserien i rätt många år också. Spelade med Castle Crusaders 2006 exempelvis. Marvels andra och tre. Vi är nog cirka 3 minuter kvar i matchen. Här kommer nu Pavlic, stort hål på fötterna. Ja. Aj. Oj, oj, oj. Här har vi tröjdragnings-SM. Det är frustrerande för Skövdes defense här. Vi har Victor Johansson som bara tar i tröjan och valsar runt en sväng med Pavlic. Det vi kan säga att vi lyckas med en 360 på den, det är ju snyggt. Det är lite extra poäng där, 9 på den 360 där. Ja, men vi har påtalat det tidigare, Pavlic har otroligt kvicka fötter. Och det... Ja, nu känns det som det. Det är, det är inte så mycket mer som är kvar. SM i tröjdrörning som Oskar sa. Det är Christian Pavlic igen med bollen. Pavlic ut. Fortfarande stora hål. Och vi plockar ytterligare 10 år så här för en first down. Ja, det är frustrerande för defense. Ja. Men desto roligare för Pavlic, som ni ser, så får han till en bra stiff arm där. Och kommer upp och får 4 gubbar på sig. Men det är snyggt spel. Imponerande av Pavlic. Det är bra tryck där på vänstersidan där utav Marvels O-line. Trycker till ordentligt där. Ja, man får inte glömma O-line helt klart. Det är de som gör hela grundarbetet här och öppnar upp hålen och håller ner defense. Så att kan det låsa dem också, självklart. Precis. Som sagt, nummer 62, Johannes Skavo, är den enda spelaren kvar på Marvels O-line som spelade 2008 i Superserien, kanske vi kan tillägga. Linus Dahlerstedt. Här tar det däremot stopp. Här lyckas kombon för Skövde, Andreas Madsen och Pelle Ekberg, att trycka till i mitten. Denna gången tar inte Linus de här yardsen, och det är snyggt spelat av Pelle Ekberg, Andreas Madsen. Det är oerhört frustrerande att komma in på defense och stoppa offense, och sen så lyckas inte Skövdes offense klicka, och så får man vara defense igen, och ja. Det är klart. Det verkar som Marius har tagit en timeout här för en blodad armbåge, ser det ut som. Och då får man inte vara på plan om man har blod och blöder. Utan det måste täckas automatiskt. Var det Wiklund han hette som snackade med en av Westlund. Westlund. Ja, Westlund pratar med Danny Davis. Quarterbacken, precis. Det är bara 35 sekunder kvar, så att jag kan tänka mig att det blir bara en knäning här nu, och de väljer att sluta spelet eller ett springspel. Det är ganska intressant, och vad har vi? Vi har inte en poäng i halvlek, va? Andra halvlek. Det är precis en missad field goal. Det är det enda vi så har. Det är alltså exakt som första matchmötet mot Marvels för Skövdes del. Som sagt, 35 sekunder kvar av matchen. Men man väljer att gå på det. Sweep på utsidan. Och vi får se vad Christian Pallis vill göra. Han lyckas ta sig upp. Han lyckas ta sig ner till 3-yard-linjen, och då är det frågan om Marvels trycker in den eller om de väljer att låta klockan rulla ut. Antagligen får jag väl äta upp det jag precis sa, det här med att det är exakt samma. För här kan det komma att man vill trycka in den, och det som det ser ut på Marvels så... 20 sekunder och rullar, så hörde jag domaren här precis. Precis, de kör för det. De kör för det, de vill få in den sista poängen. Det är lite så här, poängen kan ju avgöra när serien tar slut. Här kommer Davis. Davis hittar 85 och den fångar han!
Ja, det blir touchdown. Touchdown Marvels. Ja. Davis hittar Victor Gray inne i Skövdes endzone. Som denna gången limmar den och fixar till 30-0. Det är lite så att det kanske finns vissa spelare som bara fångar bollen när det gäller. Och det har han gjort nu. Han fångar han i tid där. Ja. Ja, det måste han. I halvtid har han tryckt om lite kris i danskarna, tror jag. För att det blev några droppade bollar i början här nu. Får se Micke Blom sätta fyra, eller extra poängen. Ja, och den sitter. Micke Blom. 31-0 till Göteborg och jag tror att matchen är 31-0 till Göteborg och jag tror att matchen är effektivt till slut just nu, tror jag. Ja, det verkar. Vi kanske måste sparka av. Kan vara några sekunder kvar. Ja. Ja. Jag är inte helt säker på om vi kan avsluta en match med en touchdown. Det kan vara så att vi får sparka av det. Jag vet att tiden är slut liksom. Ja, domarna går ihop och diskuterar det här tillsammans. Men en bra, snygg sista drive styrdes mest ut av Christian Pavlic. Hade ett par stora runs där. Jag tror han hade tre stycken på 15 yards. Matchen är slut. Matchen är slut. 31-0. 31-0. Till Marble. Jag tror det är... Och ingenting... Bra där. Okej, då gör vi en resumé utav matchen och det blir alltså 31-0. Ja. Vad tycker vi om det? Det var, jag tycker själv att det var lite väntat när man såg Marvels komma ut med 36 spelare och var väldigt redo. Och som sagt, många nyckelspelare som saknas i Skövde. Mm. Och det är lite tråkigt faktiskt, för att det hade kunnat vara mycket bättre match, tror jag. Ja, vi hade velat, jag vet, från Skövdes sida hade vi verkligen velat bjuda upp lite mer till dans än vad det som hände i första matchen, men med de nyckelspelarna borta och folk på nya positioner så lyckas vi inte, helt klart. Precis. Ja, jag tror att vi hade vi haft en några mer playmakers på Skövde så hade vi fått en lite bättre match. De lyckas ändå ofta stoppa Marvels, men som sagt, Marvels var det mycket bättre laget idag och det märktes. Det syns på poängen, ja. Det är helt klart. Nyckelspelare i Marvels tycker jag har varit och Christian Pavlic har varit duktig på offense, skapat mycket. David Tula har skapat väldigt mycket på defense. Marcus Linderöm. Linus Dahlestedt. Linus Dahlestedt får du inte glömma. Som gör in de två första. Ja, väldigt stor i första halvlek som tryckte två touchdowns där och hade många tongivande springspel där i mitten. Alltså Skövdes hjälte, om vi nu ska uttrycka det så, måste jag först och främst Christian Svensson som är orädd. QB försöker skapa, går själv och inte rädd för att ta stryk. Och på defense har vi framförallt, skulle jag säga, den defensiva kaptenen Per Lekberg som ändå är där och försöker råna upp det och är i smällarna. Andreas Madsen, Tony Askeröd. Den här är live nu, så att först Dukes och sen Marvels. Och sen tar vi eventuellt den killen i grönt där. Försök att ta dem här nere. Ja, precis vid gula linjen ungefär. Jättebra. Så vi kopplar ur... Nu försöker vi ta tag i Fredrik Westlund, head coach för Göteborg Marvels. Och på någon slags intervju efteråt här då. Som sagt, fin dag Göteborg. Göteborg Marvels kommer ut med segern. Och han går ut tämligen helt enkelt och tar tag i Westlund här för en liten snabb intervju med Helge Tvård. Fredrik Westlund, nöjd med vinsten antar jag. Vi hade lite droppade bollar och så här, men jag tror i avgörande lägena så släpper ju killarna upp och gör poäng. Hur känns det själv efter matchen? Det känns helt okej. Vi spelade bra i första halvlek men slarvade otroligt mycket och sänkte oss deras tempo i andra. Så vi är nöjda med första och inte lika nöjda med andra. 24-0 i första och missar Filgård och en TD i andra, det säger ju det hela precis som du säger. Vad är nästa steg nu då? Nej, vi ska jobba med det vi är bra på, det är väl det vi försöker göra hela tiden. Det är väl det som vi försöker göra hela tiden. Vi jobbar med det som vi kan och vi är bra på och fortsätta efter det vi har byggt upp nu
under sommaren. Nu är det tyvärr ett uppehåll nu så vi släpper grabbarna några veckor innan vi börjar träna igen. Men, vi satsar på att vinna alla tre efter sommaruppehållet. Sen så går vi vidare i slutspel. 36 spelare på matchen. Ser det lika fint ut på träningarna? Ja, vi har snittat nu senaste två veckorna när det varit student och sånt där. Vi har mycket unga spelare, det har varit lite till. Men vi har snittat ungefär, jag tror att snittet ligger på 25 eller 24 på träning på hela säsongen. Så det är helt okej tycker jag. Men vi är 38 pers i truppen så vi borde ändå kunna snitta 30 eller för på varje match. Men det tar en bit i taget. Vi fick utbilda dem till fotbollsspelare nu och siktar på en långsiktig plan och inte köra bara ett år. Vi försöker bilda det här laget och sen om 2, 3, 4 år kanske vidare upp till slut i superserien. Kul för sådana gamla revor som mig. Jag sitter och tittar på matchen och ser mycket rookies här som steppar upp och spelar bra. Det är ju jävligt kul. Hur känns det för er som coacher att lyckas så bra med många av de här nya spelarna? Det är alltså de nya spelarna som verkligen har kommit. De har ju hela tiden, det är de som tränar bäst och de vill verkligen lära sig och de suger in sig allt det vi fick lära dem hela tiden. Och det är otroligt kul och det är otroligt lättsamt att ha att göra med grabbarna för de verkligen vill bli bättre hela tiden för varje träning. Och det är mycket därför som det har gått så bra som det är nu. Vi har våran Fredrik Polén som startar som running back idag. Han är hans första år han spelar. Vi fick det smyga in lite lugnt i början men nu har han startat två senaste matcherna och spelat riktigt bra. Tyvärr blev han lite skadad idag men annars tror jag vi skulle fått bättre running game och hade i andra halvlek om man var kort plan. Sköt med gamla revor som Marcus Linderum och Linus Dahlstedt och Joel Dahlstedt på plan. Ja, Marcus han lyfter ju laget när han är inne, bara han visar sig. Linus Joel är fortfarande unga så de ska ju spela 10 år till hoppas jag. Men de för till mycket rutin med att de har både spelat i Karlstad och Stockholm. Det är deras rutin vi vill åt. Det är vi inte saknar den här rutinen. Vi har även Jens Karlqvist som går in och steppar upp avgörande lägen just med sin rutin. Han vet hur man ska spela fotboll och det är verkligen skönt att se. Det är en trygghet för oss coacher och de är också på träningarna som extra förebilder och extra coacher. Gött. Grattis till vinsten, coach. Du får återgå till laget här nu. Ja. Tack. Yes. Ah, okej. Okay. Jag får inte snacka vidare och kolla läget. Här håller vi i micken. Första gångs kommentator känns som det har gått jättebra, tror jag. Vi ska försöka få tag i några spelare nu när coachen har fått säga sitt. Jag tänkte att vi skulle försöka hitta en av de yngre spelarna. Alexi och Fredrik. Vi ska ha en liten intervju här på engelska med en Marvel-spelare som är skadad. So, why are you in Sweden? My wife is Swedish. Yeah. Oh, my wife is Swedish, so I moved down over here and try out the life in Sweden. So, what's your playing experience other than high school? Did you play any college football or anything like that? College, I played at Orange Coast College in Costa Mesa, and I played in Santa Ana College in Santa Ana. Okay, cool. JC. Yeah, yeah. Junior colleges. Yeah, exactly. So you broke your arm in last week's game, I guess? No, it was 2 weeks ago. 2 weeks ago. It's Linköping. Linköping. Yeah. On a punt. I ran straight directly towards the big guys instead of going around them, but that's how I play. We talked earlier about trying to for your friends and family to watch this game in California. Hopefully. And we told our producer it was kind of hard because it's a 9-hour difference. Oh, yeah, it is. Yeah, it is a 9-hour difference. I don't have a watch, but... Yeah, 9-hour difference is they got to get up early in the morning to watch the game. And if you ain't playing, they ain't going up? No, they're not going to wake up for this. They'd rather watch soccer or, you know, football, you guys call it. Yeah. Or sleep in. Yeah. Well, thank you very much. Okay, Ziggy. Yep. Nice. Have a good one, man. Yep. Ska du ta den här? Nej. Vi har Christian Svensson, quarterback Skövde med oss idag. Du har fått lida lite och kämpa lite, men jag tycker du har spelat bra. Du har steppat upp det och jag känns som bästa spelet i matchen var nog bland det var quarterback sniken tror jag. Ja, den gick klar. Det var roligt men vi kom ju inte så långt idag kan man säga på våra vanliga springspels tyvärr.
Känns det tungt att ha många som missar matchen idag på grund av arbeten, skador och annat? Ja, det gör det, men vi ser ju klara med den personen vi har, det är inget mer. Vad ska ni försöka förbättra nu under sommaruppehållet? Ja, vi måste ju först och främst förbättra vår linje lite och även vårt passspel måste bli mycket, mycket bättre än vad det är idag. Känns det som att ni kunde ha haft lite mer djupt passningsspel? Det känns mycket som att allting riktades mot flätten och över mitten och lite kort där. Ja, det vi måste ju göra för att få lite bred ut. Vi får se. Vi kan förbättra under... Snabbhet, känns det som att det saknas någon sån där? Snabbhet och atleter? Ja, vi har bra running backs. Jag vet inte, det känns inte att de kommer riktigt till idag, men... Får de luckor så brukar de komma långt. Då vet ni vad ni behöver jobba på under sommaruppehållet. Vi får tacka så mycket. Bra jobbat, bra spelat. Får vi se lite cheerleader show här och sen ska vi ha Skövdes headcoach här med oss här sen och snacka lite. Ska vi ta en liten intervju med headcoach för Skövde, Arthur, eller var vi inte klara här? Vi får en pyramid utav tjejerna. Så. Ska vi få en sista snabb intervju efter matchen här med headcoach Arthur för Skövde Dux här. Hur känns det direkt så där efter matchen? Ja, det är klart det är lite bittert. Vi får inte igång vårt anfall riktigt. Vill nolla dem i andra halvlek. Får in en liten snöplig touchdown när det är slutskedet här, tyvärr. Så att just nu är det lite bittert, men vi är ändå tre raka i ryggen. Förlorar nu innan sommaren. Ta med oss där och bara fortsätta jobba här under sommaren. Ja. 3-3 innan matchen, nu blir 3-4 nu. Känns ju ett okej resultat tycker jag, eller? Ja, verkligen jämfört med om man jämför med förra året och det vi har utvecklats och kommit igång här. Och det är väl Karlskogas vinst där, att vi vinner över Karlskoga är det som betyder mest här, som vi tar med oss här nu under sommaren. Och den här matchen analyserar vi och så försöker vi komma vidare och sätta emot mot Örebro här då, som Göteborg spelar jämt med här. Så. Vad ska Skövde Dogs jobba på under sommarpålet? Ja, timing, få upp lite fart i benen på Olaen så vi kan komma igång där. Vi har en bra drive, första driven där kommer vi igång och så är det sista biten som fattas där. Får vi in den och då får vi ett annat go i matchen, utan nu tar det stopp och sen hittar vi inte riktigt rytmen. Och även om vi försöker justera och variera oss så mycket som möjligt så känns det ganska enformigt där, eftersom de stänger ner oss rätt hårt. Jag och Oskar snackade under tiden i matchen, det känns som ett avgörande spel när ni, den fumbeln som du snackade om just nu på 20-årslinjen när ni var nere i Marvels red zone och försökte trycka till det. Hur är det nu när man, hur bygger Skövde vidare också inför framtiden? Är det superserien, är det något som man tänker på eller längre fram kanske? Superserien ligger väldigt långt fram här nu, men vi får se vad vi har för spelare i laget. Alltså, det är familj och det är två träningar i veckan och vi kanske kan klämma in en filmdag. Så att man får ta det för vad det är. Självklart får vi in lite mer spelare i truppen. Vi kan börja bli vinklare då, va. Men just nu är det ungdomsverksamheten som gäller. Det är ungdomsverksamheten vi måste få igång. Vi har haft lite torka i det de senaste åren här. Så allt fokus ligger på att få igång ungdomsverksamheten och hålla igång seniorlaget här nu. Typiskt för Amerikas fotboll i Sverige är ju ungdomsverksamheten som man måste få igång. Få folk att börja spela Amerikas fotboll framförallt och sen vilja träna. I USA så tränar man 5 gånger i veckan, gymma varje dag och det är det som gäller. Ja, det är klart. Men sen är det ju inbundet i skolan och college och hela den biten av att det ingår i programmet på ett annat sätt. Då. Så att, i Sverige har vi inte riktigt den traditionen. Utan det är, man kanske har en hobby till, man kanske har familj, jobb. Så att, ja, det är lite skillnad. Vi får låta det återgå till dina spelare. Får du lyfta upp dem inför sommaruppehållet så får det bli så bra sen efteråt. Jag kanske försöker rycka tag i dem. Tack mycket. Tack. Får jag ta Bröna Dahlstedt här då?
Det märks att det finns alltid några linsmusare i Göteborg som är väldigt snabba och går vänta kvar här på intervjun. Här känner jag att Linus var. Kom väldigt snabbt innan matchen här nu. Jag är faktiskt skadad så förväntar inte det för mycket. Så att vad var det, 60 yards och 2 touchdowns. Inte så dåligt för en fullback, eller vad tycker du själv? Nej, det var helt okej med tanke på att det är tredje matchen jag kör fullback nu, så det funkar. Men det var skada, annars har varit 100 yards och 3 TDs. Det är det klart, det är alltid så. Jag har satt och hypat upp det här och första matchen som fullback och nu kör han över alla och det funkar som det funkar. Men det är bra jobbat, bra match. Joel Dahlstedt har spelat 2 år i Stockholm E-Machines, flyttat tillbaka till Göteborg. Och ett år? Ja, just det. Och flyttat tillbaka nu till Göteborg och ska vara polis. Och hur känns det att vara tillbaka i Morris? Ja, det känns faktiskt riktigt roligt. För att det är jävligt taggande att det är så många unga spelare och alla är på träningarna. Och det är inspirerande och det känns som att det är någonting på gång i Göteborg. Och det vill man vara med på. Precis. Skillnaden från i år, om man säger så, jämfört med 2008, sista årets superserien för Morris? Skillnaden från då är att kanske att vi hade lite större spets på laget 2008. Vi hade några landslagsspelare. Detta, mer rutin. Ja, detta laget har vi unga spelare men en mycket större bredd och vad jag uppfattar en större hunger att spela än 2008. Jag måste säga faktiskt, jag håller med. Jag var ju tränare för på Marius 2008 och det känns ju som att de unga spelarna lyfter verkligen upp Göteborg och det är kul att se första spelare rycka till ordentligt och smälla på. Vi tackar vi idag. Hej! Huh?